Tjena folket, det var Theo och min gode herre Barack Obama. Brev official på Instagram. Will by Theo på Instagram. Om du som kollar nu inte prenumererar, så kommer Breck slå dig. Nej. Nej, men han kommer komma hem till dig mitt i natten och nej. Så här, om du ligger och sover, så kommer du känna hur täcket så här dra sakta av. Och då är det Breck som står där. Så 10,000 prenumeranter innan 2022 är slut, så blir det fetaste giveawayen på Breck-merch, som inte finns längre, men den kommer finnas då. Vi får bara ta alla liners. Ja, men jag kan beställa den. Så om du vill att vi ska giveaway på Breck-merch, prenumerera för fan. Nu kör vi. Du är lite proffs på det, så läs proffs! Lite... Ja, han har en väldigt bra cylinder skulle jag säga. En MX S Racing. Fräck. Sen så har han en MK2V. Fräckt rör. 30... Racing tändning. Ja, bara lite gött. Han heter Linus Ilihaho. Jag vet inte. Det är perfekt. Hur hade du uttalat det? Ilaho. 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 Den gör 115. Det är snabbare än Duken i alla fall. Om man säger så. Och här också. Ja. Så här har vi en liten fin bild. Vad är det här för moped? Vad heter den? Booster. Booster. Det var fan jävlig ball alltså. Tycker jag. Ja, men det är ju hyperstug på han. Det är gött. Jag gillar färgen för det är lite rosa. Det är lite... Ja, det är snygg rosa. Rosa röd. Det är inte så här en sån äcklig rosa. Nej. Det utan det här är ju en snygg rosa va? Och så är det gött med rento styre så. Ja. Jävligt nice faktiskt. Fet styre och röret såg så jävla ballt ut när det är så här. De jävla sväng så. Riktigt snygg faktiskt. Har du något mer att tillägga kring... Snabb. Om ni aldrig druckit den här, drick den, för den är jävligt god. Vad som är den då? En 7 faktiskt. En 8 får den av mig, för att det här var en av de fräckaste mopederna jag har sett på länge. Det är ju lite ovanlig också. Ja. Ovanligt val av att trimma en moppe. Men den ser ganska lätt ut. Så det är ganska bra så här plattform. Jag tror också en 8 faktiskt. Jag tror den är jävligt god stunten. Ja, det tror jag med. Där har vi. Ja, nästa moped då. Är en dålig version av spär. Med original 50 T-rör, 7,5 grams vikter, röd kopplingsfjädrar. Ja, det är fräckt. Det är och han är Greyblade. Klassisk... Inte i bästa form av Greyblade, men det funkar. Det funkar. Det är en sån här... Den här setupen, det känns som alla som... Det är den första setupen alla med skoter har, typ. Ja, TT-rör. Det känns som de flesta har det. Ja. Jag körde med Next Error då, för jag är lite... Jag körde ju då slider med TT-rör och det var ganska ragg. om någon har min slider, nu kommentera det för att jag saknar min slider. Ska du köpa tillbaka den? Nej, men det hade varit intressant att se vad... Hur den ser ut då? Om han ligger på skroten eller om han... Var han så dålig? Nej. Ja, är det här före? Ja. Som man på styret i så. Ja, lite repo, men den var ändå ganska fräsch på att riva. Det är inte en stripe. Ja, det är ingen stripe! Jag hoppas att... Ta mig! Det är fortfarande före. Ja, ragg. Därefter. Oh! Vad var det för styr han hade? Det där? Kolla vad det är för styr han har. Det är inte M... Jag tror inte det är M-T. Nude bar. Oh! Det skulle varit... Jo, det ska jag säga. Det är 2019 Black Edition originalstyre. Men det funkar. Ja. Den var fan mycket snyggare än innan. Alltså jag tyckte den var jävligt ball. Och fortfarande ingen stripe, säger jag. Det är fan bra. Alltså jag tyckte den var ganska snygg den här. Det var snyggt att han valde att ha en blå styrstamp för det passade. Ja. Alltså jag har aldrig sett en Viva med... Du gillar ju inte fälgarna, men jag tycker den är ganska nice med grått. Det passar ju när ja, men kåper. De här var ju fräscha. Ja. Inte som mina fälgar på spel. Nej. Den var fan nice för att vara en Viva. Ja, det är sant. Alltså en 1 av 10. Yes. Har de varit en spärr att ha skickat 10-15 ut av 10? Men nu är det en Viva så... Ja, 2 ut av 10. Ja. Nej. Jag ska nog ge dem faktiskt en 7. De var helt fräsch. Good job, man. En 6 av 10, för det är ändå en Viva. Man får ändå... Den var ju fräsch, Viva. Ja. Men 6 av 10. Jag avslutar med spärr.
Nej. Sista bilden är för... Moppen går inte för det är en Ludix, såklart. Reser med minimalt rik när den väl går. GNL extra rör. What? Och 17,5 mm. Sista bilden är för... Men det var ju snygg före! Men det här känns som det här är först. Så här, den ser ganska bra... Eller... Men han köpte den liksom. Ja. Och sen har han så här bytt lite typ styre och lite sånt. Ja, jag släcker lite blått på den. Och sen... Här, den ser lite ball ut alltså. Ja. Den ser fan ball ut. Blir så blått överallt. Sen vet jag inte vad som hände... Sen la han en... What the hell? Anton. Lacka däck och fäll. Alltså... Vad hände? Vad hände där? Hur what han... the hell? Dock. Greyblade. Greyblade. Det är ja, ska vi göra. Jag antar inte han gjorde det här seriöst. Men det gjorde jag inte. Det är det som är så sjukt han gjorde det. Anton, om du ser det här. King är du. Ja, det är hon. Alltså, förutom den här jävla äckla fällen så... Jag gillar inte den blåa färgen. Det var inte så. Nej. Men ändå, och baklampan går att diskutera. Oh. Och alltså, vart färgen är nice, tycker jag, men jag tycker inte den är på rätt ställe. Nej. Alltså, det matchar liksom inte. Det här är lite blått, och sen här... Här är svart, och här... Ja. Det var ett fräckt med att... blinkers, eller nej. Backspegeln uppe i himlen så det också är blått. Ja, det var lite coolt. Och lite coolare på sådana, det är en sån man kan vika. Ja, den ser lite bucklig ut, men det är bara ragg med bucklig blå. Färgen var nice på fälgen, men jag föredrar att köra utan blått däck då. Ja, det är så jättesnyggt med blått. Ja, ja, det är din moped. 3 av 10 från mig. För färgen var ändå nice. 4 till 10 för en person. Eller på en läxa där. Ja, det är gett. Riktigt sunkig stod jag. Okej, okay. Här har vi en späd och Bräck, du är spädexperten så du kan ju ta setupen. Han nämner ingen cylinder, så som att original, den bästa cylindern i hela världshistorien. Sen så har han T-rör, OCPCD, hårdare kopplingsfjädrar, hårdare tryckfjädrar. Jävlar vad god 740 i bakgrunden i alla fall. Med rosthyv och grejer. Han har lite, vad heter det, Mones vibe på framfälgen. Ja. Men så att det har skavt bort så att det har kommit fram krom. Jag tänker... Han ser lite ronk ut. Men ändå ganska snygg ändå, skulle jag ändå vilja påstå. Det ser typ bara lite... Han har ändå behållit den fina blåa färgen. Det är lite äckligt ut. Ja, han är lite smutsig. Vart är det? Behållit det fina blå din färger. Är grå här. Ja, den är grå. Alltså de kopplarna som svarta är gråa på min. Och de är blåa på din? Ja. Det är nice. Det är nice att du har sparat den fina blåa färgen. Så här också föran tar jag. Ja, och sen så har han bara tagit bort här för det hänger en massa sladdar och gett. What the hell? Ja, här var lite. Oj. Men nu har han tagit bort den blå färgen. Den passar inte jättebra. Den har ramlat också lite ser ut så. Här har jag tagit bort en ELK. Nu har han en ny LED-lampa, eller är det samma? Jävlar, de här handtagen fan, snyggt. Det var bättre att du satte på en sån lampa än att ha tonen, tycker jag. Ja, den här lampan var jävligt snygg. Sen så är det här med kromläpp på fälgarna gillar jag inte jättemycket. Jag gillar inte styret, det tyckte jag. Nej, var lite det är så som Mona sa, det är så jävla högt. Ja. Det ska vara ML till styret. Ska ju det, va? Ja, det är så jävla snyggt. Snygg men sunkig. Den får en sexa av mig. Det är en spärr så 10 ut och 10. Okej. Hej då. Hej. Så var klara. Jag tänker att vi nöjer oss där. Jag tror det bara blir 4. Men det kommer en video nästa vecka antagligen. Vem är vinnarna? Måste vara boosten, va? Ja, det var ju den första här så... Så vinnaren är ju då... Linus. Jao! Jao! Vi tog inte med den här bilden, kommer jag på. Den är ju godast. Den är att det. Så jag antar att det här var ju då före. Och det här var ju efter då. Så 10. Ja, vi glömde visa den här bilden. Men riktigt snygg alltså. Om ni vill skicka in så står det hur man gör det nere i beskrivningen. Och om ni skickar in på Instagram DM. Gör inte det.
Då bannar vi dig. Vi kommer inte ta med dig om du skickar in där. Så maila in, för det står exakt hur ni gör här nere. Så det är bara att följa där och ta bra bilder, så är chansen större att ni kommer med. Ja, då kan du dra outro åt oss, för du är jävla bra på det. Hej då!